Här bakom mig nu har vi hörsalen, en lite mer privat lokal för dig som vill ha ett event i en mer avskild yta eller som vill ha tillgång till bord och stolar under ditt event. Här kan du möblera om för till exempel runda bordsamtal, workshops eller biosittning. Här inne har vi en projektor och whiteboardtavla men kan tyvärr inte erbjuda livesändning till hybridevent. I hörsalen ansvarar du själv för att möblera om hur du vill ha dina bord och stolar. Du får tillgång till lokalen från 30 minuter innan eventet börjar då du kan göra detta. Men behöver du mer tid så är det bara att kontakta oss så brukar vi kunna lösa så du får tillgång tidigare. Hörsalen har även en egen ingång vid lobbyn in till receptionen så att man inte behöver gå igenom coworkingen för att komma in hit. Här finns det också ett ståbord som du kan använda ifall du till exempel vill bjuda på fika, kaffe eller mat under ditt event. Vill du veta mer om att bjuda på mat eller dryck under eventet så har vi faktiskt gjort en video om det också. Titta på den!